Hej och välkommen. Jag heter Mattias Ottosson Sandin och jag är hypnotisör. Det du lyssnar på, det är en guidad meditation eller en självhypnos om du så vill, för dig som har svårt att somna. Den är framförallt riktad till dig som upplever att tankarna kommer när du ska lägga dig för att sova. Påträngande, oönskade tankar som håller dig vaken. Och är det så för dig, då är den här guidade meditationen perfekt för dig. Så bara hitta en bekväm plats där du kan vara för dig själv en liten stund. Och lyssna inte på den här inspelningen medan du kör bil eller hanterar någon form av maskin. För det här kommer ju att kräva din fulla uppmärksamhet. Så innan vi börjar, så se till att telefonen är på ljudlös. Och sitt i en stol eller fåtölj. Eller ligg bekvämt på en soffa eller i en säng. Försök att undvika att korsa benen. Låt händerna ligga vid sidorna av kroppen eller ditt knä om du är sittande. Och hitta en kroppshållning som känns bekväm. Och rummet som du är i, det bör vara tyst och belysningen får gärna vara lite dämpad och inte i dina ögon förstås. Om ett litet ögonblick så ska jag be dig att du tar ett djupt andetag och hålla andan tills jag har räknat till tre. Och sen långsamt andas ut med ett viskande. Så gör det nu. Andas in. Och håll andan. Ett. Två. Tre. Och andas ut. Så ja. Bra. Och en gång till. Andas in. Och håll andan. Ett. Två. Tre. Och andas ut. Så ja. Jättebra. Och så en gång till. Och gör det här till det djupaste andetaget. Andas in. Håll andan. Ett. Två. Tre. Och andas ut extra långsamt. Och slut ögonen och slappna av. Låt all spänning lämna kroppen. Och gå bakåt och inåt. Och låt kroppen bli tyngre. Slappna av i axlarna. Slappna av i nacken. Låt nacken bli alldeles mjuk. Slappna av i käken. Och låt det få bli ett litet mellanrum mellan tänderna. Slappna av i pannan, ögonbrynen. Och bara fortsätt att lyssna på min röst medan du låter dig sjunka djupare och djupare, bakåt och inåt. Varje andetag så släpper kroppen taget bara mer och mer. Och blir så där varm och tung och lealös. Eller kanske varm och
mjuk och lätt och lealös, kanske båda samtidigt. Kanske kan du föreställa dig, känna, ana, se framför dig, för ditt inre öga, hur din kropp är, hur du föreställer att din kropp är. Precis innan du glider in i en skön och djup sömn. Kroppen, den somnar, domnar, skönt och behagligt. Du omsluts av ett varmt och tryggt mörker. Det kan kännas nästan som en kram, som en värme, bara djupare och djupare, neråt, bakåt, inåt, för varje andetag. Så rikta uppmärksamheten mot dina slutna ögonlock. Jag vill alltså titta på dina slutna ögonlock. Vad ser du? Vissa upplever det som helt svart bakom ögonlocken. Andra kan uppleva liksom subtila, svaga färger och förändringar bakom ögonlocken. Du ser hur det ser ut bakom ögonlocken. Och du kan känna dina händer. Hur känns de? Hur har du det i tummen till exempel? De övriga fingrarna. Handflatan. Du känner dina händer. Och nu när du hör min röst som kommer föra dig bakåt och inåt, så kan du med fantasins hjälp föreställa dig ett äpple, ett grönt äpple, så att du i fantasin med ditt inre öga kan se ett äpple framför dig. Fantisera fram ett äpple, ett grönt äpple. Du ser ett grönt äpple för ditt inre öga. Så kan du lämna äpplet och föreställ dig ljudet av en bil som åker på en grusväg. Du vet det där knarrande, brummande liksom ljudet när däcken rullar över det här gruset. Bara fantisera fram det ljudet. Bara föreställ dig det. Det där knarrande, brummande. Du kan höra en bil som åker på en grusväg för ditt inre öra. Och minns hur solen kändes på huden en sån där varm sommardag.
Se om du kan föreställa dig den känslan, den där varma känslan mot huden. Använd fantasin. Se om du kan fantisera fram den. Och det gör ingenting om den inte känns precis som den gjorde den gången. Bara du kan minnas, komma ihåg hur det brukar kännas. Gå nu bara tillbaka till att lyssna på min röst. Alla rutinljud innanför och utanför det här rummet, det gör det bara mer avslappnad. Du kanske lägger märke till en förändring som börjar äga rum i kroppen. Andningen blir djupare och rör sig upp och ner. Och det för in dig i den här sköna känslan. Där det inte finns några bekymmer. För varje andetag. Bara mer och mer. Bakåt och inåt. Djupare. Och djupare. Föreställ att du befinner dig längst upp i en lång trappa. Och se, ana eller bara upplev den här trappan på ditt sätt. Och du förbereder dig för att gå ner för den här trappan. Och jag kommer att räkna från 10 och hela vägen ner till 0. Och när jag börjar räkna så börjar du också gå ner för trappan i sakta gemak. För varje siffra, för varje andetag så blir du bara mer och mer avslappnad. Och du kan börja gå nu. 10, 9, du kan gå ner djupare och djupare. 8, 7, det jag kommer att prata om nu, det är ämnat för ditt omedvetna sinne. Men ditt medvetna sinne är förstås alltid inbjudet att lyssna och förstå vad jag säger också. Det kan hända att ditt medvetna sinne tappar intresset för det som jag ska prata om. Och det är helt okej. Det kanske tänker på någonting annat. Och det där andra kanske återupprepas om och om igen på ett behagligt sätt i en bekväm och betryggande slinga, som till exempel kvalitetstid med någon som du bryr dig om, någon som du har ett starkt känslomässigt band till. Det kan vara någon som lever tillsammans med dig, som du ser varje dag. Eller så kanske det är någon som du är separerad från genom tid och rum. Kanske någon vars minne lever mest i ditt hjärta, tillsammans med alla fina stunder som ni hade tillsammans.
det spelar egentligen ingen roll. Tillåt ditt medvetna sinne du att uppleva den här behagliga känslan. Och du kan till och med ignorera eller glömma bort allting jag säger fullständigt om du så skulle vilja. För det är det undermedvetna sinnet som är min åhörare. Ditt undermedvetna sinne minns allt jag säger och utför alla uppgifter som jag ger, eftersom att det är det undermedvetna sinnet som har kraften att göra vad som behöver göras. Allt eftersom du bara slappnar av djupare, så ska jag prata lite grann om det här gamla problemet du hade när du skulle försöka sova. Och medan jag pratar med dig så kan det vara så att du upplever att min röst låter som att den kommer långt bort ifrån. Men du kommer höra allt jag säger. Och ditt undermedvetna sinne kommer att vara totalt fokuserad på att med din föreställningsförmåga utföra de här uppgifterna som jag kommer att föreslå. Och när du gör det så kommer du märka att snart, mycket snarare än du någonsin trott var möjligt, att du kommer glida in i en varm och skön sömn. Du kommer befinna dig i den här bekväma sömnen tills den tid då du normalt stiger upp. Och med det menar jag den tid som du har bestämt dig för att vakna. Du ger dig själv vila och vackra drömmar. När du vaknar så kommer du vara återhämtad och alert. Du kommer att utföra dina vanliga sysslor med ny kraft. Och du kommer att finna att du har mer energi än du haft på väldigt, väldigt länge. I det förflutna så har du försökt att sova. Och det är möjligt att du har ansträngt dig alldeles för hårt. För ju mer du försökte, desto svårare var det för sömnen att ta över. Och ditt sinne var fullt av påträngande tankar. Kanske oroar du dig över om du har slutfört vissa sysslor under dagen, eller så funderade du på framtida problem och hinder som skulle kunna uppstå. Och de här tankarna, de blev som ljus. Ljus som blinkar in i ditt sinne och håller dig vaken. Jag ska visa dig en teknik nu som kan hjälpa dig att bli av med de här oönskade tankarna. Inte för alltid, bara under tiden som du vilar. Och när du är redo att handskas med dem så kommer de finnas där för dig. Du kommer inte ha glömt bort de här tankarna. Om du inte vill glömma dem förstås. Det du kommer göra istället är att närma dig de här tankarna i en mer positiv sinnesstämning. För när din kropp har fått den vila som den behöver, så kommer ditt medvetna och ditt omedvetna sinne, som också har fått sin vila och fått en chans att överväga och arbeta fram den bästa vägen framåt, då kommer du att kunna lösa de här problemen mycket bättre. Och nu vill jag att du använder din fantastiska kreativa föreställningsförmåga och föreställer dig att du går in i ett rum. Rummet är fortfarande ljust på grund av de där oönskade tankarna. Ljuset, det liksom sipprar in genom dörren. Det är som att den skulle vara genomskinlig.
För att kunna sova så vill du ha mörker. Därför så ska du göra dig av med det här ljuset genom att måla dörren svart. I ena sidan av rummet så finns det flera stora hinkar med svart färg. Och det finns många penslar och så behållare med rengöringsmedel. För att rengöra de här penslarna med. Så går jag över till andra sidan av rummet. Längst bak i ditt sinne. Och tar upp en pensel. Och känn penselns lena trähandtag i din hand. Ta bort locket ifrån färghinken. Doppa ner penseln. Och du börjar måla över de där oönskade tankarna. Och du stänger ut ljuset. Måla dörren svart. Och din färgindränkta pensel stryker färgen upp och ner och i sidled. Var som helst där de där tankarna finns. Fortsätt att måla tills de är helt borta. Medan du målar så kanske du lägger märke till att du missar någon fläck här och där. Måla över dem också i sådana fall. Fortsätt att måla tills färgen på penseln är slut. Och gå då bara tillbaka till hinken och doppa ner penseln. Och gå sen tillbaka till dörren och fortsätt måla den svart. Ju mer du målar, desto mörkare blir rummet. Och ju mörkare rummet blir, desto sömnigare känner du dig. Du koncentrerar dig endast på att måla dörren svart. Och till och med min röst blir svagare. Svagare i tonen och hörs mer avlägsen. Som om den skulle tona ut. Och mycket snart, snarare än du tror, så får min röst väldigt svårt att ta sig in genom den här svarta färgen på din dörr. Den blir kvar på andra sidan, ohörbar. För då kommer du ha glidit in i en lugn, fridfull och återställande sömn. Glidandes djupare och djupare in i vilan. Och nu ska jag vara tyst ett litet tag och låta dig måla. Och kom ihåg, fortsätt bara måla över det om det skulle komma något ljus som försöker inkräkta och stänga ut det. Och gå djupare och djupare bakåt och inåt. När du stiger upp på din vanliga tid så kommer du att märka att du är pigg och alert. Du kommer känna dig bättre än du känt dig på väldigt länge.
Du kommer att känna dig friare, lättare, som om en stor tyngd har lyfts ifrån dina axlar. Eftersom att du nu vet hur du ska somna lätt, utan ansträngning. Genom att måla dörren svart och stänga ut de där oönskade tankarna, påträngande tankarna. Och om det just nu är den tid som du normalt går och lägger dig, om du vill, så kan du nu lämna transen och glida in i en varm och behaglig sömn. Och sen vakna på den tid som du normalt stiger upp. Då kommer du att ignorera alla uppväckande suggestioner som följer. Nu när du glider djupare och djupare in i en skön sömn. Om du däremot lyssnar på det här på en annan tid och behöver vakna, så kan du göra det lugnt och säkert om en liten stund. Jag kommer att räkna från 1 till 5. Och när jag kommer till 5 så kommer du vara helt vaken med en bra känsla i kroppen. 1 2 3 4. Kan röra på fingrarna lite grann. Och 5. Helt tillbaka. Ja, det här var Mattias som önskar dig lycka till. All lycka på vägen. Och sov gott.